Spänn fast säkerhetsbältet! För ni ska få åka med på en jävla åktur. Vi åker till Paris, spelar in musikvideo, shoppar. Jag hittade en off-white jacket för 17 000 som var så jävla snygg. Och jag vill veta vad ni tycker om så här. Men innan vi gör det så vill jag bara säga att jag tillsammans med min vän Erik Sade släpper en låt som heter Postcard den 11 oktober. Och högst upp i beskrivningen så finns en länk där man kan pre-savea låten. Ni kan alltså spara den i era spellistor redan nu så att ni blir först att höra den när den släpps den 11. Så gå in och gör det nu innan ni kollar på videon. Och så drar vi till Paris tillsammans och splurgar och har fett kul. Ajalla! Jag heter Anis Don Domina. Varmt välkomna ska ni vara tillbaka till en ny video. Shurda. Idag är det måndag. Och vi ska till Paris och spela in en musikvideo. Ni ska få följa med, kanske blir lite splurge hopping. Men först ska vi iväg på lite möten och skit, jävligt intressant. Jag ska visa, ni kommer fatta, men vi åker på möten nu. Jalla. Hej Siri, släck alla lampor. Möte, vad har vi kommit fram till? Att vi ska jobba ihop. Jävlar. Vilka grejer, va? Ja, så akta er. Right, tack för bra möte. Tack, tack. Dig. Vi ses, hörs. Okej, nu är vi på Arlanda. Jag har inte hunnit filma någonting för jag har haft saker att göra. Men vi ska till Paris och spela in en musikvideo för att jag och min kära vän Erik Sade, vi släpper en låt om typ en vecka, den 11 oktober, som heter Postcard. Jag kommer länka den i beskrivningen så kan ni pre-save den redan nu. Och kunna lyssna på den, eller vad heter det? Så att ni kan lyssna på den direkt när den släpps. Så vi checkar in och har oss och sen så drar vi till Paris. Nice, ajalla. Okej, okay, vi ska käka snabbt, hela ligan är här. Här har vi Erik Sade. Tjena, oj, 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 oj. Jättefint. Här har vi Ellen. Hej, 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 hej. Och här har vi Maestro från Gyllengaffeln. Jag är med i hans. Och vad heter det? De frågade, så kom menyn så här vi skulle äta. Och så fanns det mat för 900 kronor, så jag tog det. 1000 kronor. Det här är en vaggebeef av något slag. Och på en flygplats. På en flygplats. Och det finns ju ingenting mer flex än att stressäta en köttbit för tuffa lax. Så vi ska göra det och sen ska vi till Paris. Ja, gärna. Då åker vi. Ladies and gentlemen, welcome to Paris Saint-Charles de Gaulle Airport. Tack så mycket. Ha det bra. Som ett postcard ifrån Paris. Hur känns det? Du är taggad. Vi ska aldrig. Vad kan folk förvänta sig av den här låten? Alltså den kommer andas så mycket nostalgi. Tycker du inte det? Jag visade den för min polare Sebbe. Visade eller spelade upp? Spelade upp den för min polare Sebbe. Och han var halvvägs och ringade sitt ex. Va? Ja. Okej. Okay. Jag skulle inte ringa mitt ex, just saying. Nej, det är inte jag heller, men det är den viben. Som ett hitåt. Som ett postcard från Paris. Men vi är framme här nu, jag vet inte, jag hade varit här. Har du varit här förut? Ja. Har du inte varit i Paris? Aldrig, jag har varit överallt. Har du någonsin haft ett långt förhållande? Nej. Okej, okay, det är därför du inte har varit i Paris. Okej. Okay. Är du mitt nya förhållande, eller är det du säger? Vi är fan som ett postcard från Paris. Men vi ska till hotell typ och checka in och sånt. Och så ska vi filma något ikväll eller? Jag tycker vi ser hur vi känner när vi kommer till hotellet, hur trötta och peppade vi är. Okej. Ja. Det är det som händer. Vi dricker vin istället. Sack vi kan köpa lätt. Vi dricker vin och pratar. Oh, vi är på semester. Det är kontentan. Så att vi ses sen. Tjo!
tycker jag. Du ska vara skådis. Ja, men jag ska ju det. Eller du är skådis. Nej, jag var skådis för väldigt, väldigt länge sedan. Nu ska jag tydligen göra det här igen. Jävlar. Det känns kul. Lite läskigt. Jag kommer klippa in dig. Ja, det är bra. Allt är det. Men vi är framme på hotellet. Vi ska checka in på rummet och sen... Sen kör vi. Vad gäller? Varför kändes det som att vi kom till ett helt annat hotell? Ja, nu, det här var... All right, så god morgon från Paris. Vi har vaknat, käkat frukost. Och vi ska nu bege oss mot vår första location för musikvideon. Vilket är Eiffeltornet. Och det är det som händer. Hur känns det? Det känns bra. Det känns som att det kommer regna idag. Ja. Men sånt är livet ibland. Och det får man leva med. Är du redo? Jag är redo. Ska vi till Eiffeltornet? Ja, faktiskt. Romantiskt. Jävlar. Tack. Kör Adam. Okej, då åker vi. Har du glömt om det här? Jag har väntat på den här dagen hela mitt liv. Så vi är på location nummer ett, vilket är Eiffeltornet. Och vi håller på att filma några synkar och nu håller Ellen aka Eva på att bli filmad. Hon ska också vara med i musikvideon. Exakt. Är du med i matchen eller? Nej, men du vet, det är ganska tidigt fortfarande. Ja. Eller? Det är såna grejer. Vi är inne i 24 timmar. Erik, ja? Är det okej om du är lite Uber-ansvarig? Ja. Så får du, vi löser allt med kvitton. Jag är tydligen Uber-ansvarig. Det är bra. Ja. Kung! Eiffel Tower! Sacre bleu! Men ja, vi ska jobba vidare så ses vi sen. Bye, Felicia! Filma vidare. Du kämpar på. Okej, nu är vi vid den här triumfbågen. Vet du, Ellen, vad den här triumfbågen är känd för? För jag har ingen jävla aning. Oj, jo, men jag tror att det är någon slags krigsmärke. Kanske att den är en begravningsplats. För det är någonting om det är... Jag tror att det är andra världskriget. Att det är någon slags memorial. Okej. Men jag ska inte svära på det. Jag såg en bild där nere. Att, första världskriget också. Jag såg en bild där nere på att Hitler var där. Så det var intressant. Vet du vad det här är, alltså vad det här är för något, Erik? Ja, alltså det var så här. Min farfar, han byggde den till mig. Bara... För att du skulle spela in en musikvideo 2020? Ja, eller sen flyttade jag till Sverige så blev det knas och så fick jag lämna den. Och så alla turister tagit över den, jag vet inte. Ja, jag fattar. Du säger själv, det är en massa turister. Ja, jävlar. Inklusive oss. Frågan är, vad fan är som oss? Bro? Exakt, vad fan kolla, är som kolla oss? På, kolla på alla ungdomar. De bara, oh yes, hello. Yes, hello. Nu ska du synka bland... Erik, nu ska du synka själv bland allt folk. Vi håller på att jobba vidare. Det här är Eva. Anders och Eva kommer nu i film 2022. Ja, Anders och Eva. Då är det något. Vi går på rave. Vi ska jobba vidare. Ah, jalla! It's Anders on the mina.
pausat för vi ska äta mat. Jag har kommit fram till en sak. Jag hatar fransoser. De är så jävla otrevliga. Och vi är på den största turistgatan i Paris. Kan någon förklara för mig hur vi hamnade på en dansk restaurang? Det känns som att du är skyldig här. Jag vet fan, men jag är skåning så det är ganska nära. Du är halvdansk. Men dock att ingen kan engelska, ingen kan snacka med oss. Alla är fett otrevliga. Du vill ha cigaretter i en timme, ingen vill hjälpa dig. Alltså det är helt sjukt. Jag bara såhär jättetrevlig, excuse me sir, do you know where I can buy cigarettes? Det är inte bara så här, no sorry, utan de bara nej, chas, iväg. Jag bara ej, din mamma är idiot. Och den här tjonon här som jobbar här, han här, kolla han där. Han kan ingenting. Ingenting, alltså jag förstår inte hur det här landet går runt. Men han kunde inte säga no, han kunde inte säga yes. Han kunde ingenting. Det måste vara hans farsa som äger restaurangen här. Men nu ska vi äta och sen så vi måste hitta Balenciaga. Ej, jag såg Louis Vuitton-affären. Den är huge, hur stor den är. Hi sir, how are you? Very nice, yes. Så vi ska kanske kolla lite affärer och sen filma vidare. Eller vad säger du? Janne? Va? Filma? Ja. Ja. Och med det sagt så ses vi sen. Bye! Kundas matjakt, Sacre Bleu edition. Här har vi en redig köttbit. Jag ska ta en smaktugga och säga vad den smakar. Laxen var jättegod. Den ser grå ut. Eller visst är det well done eller? Men salt, det smakar ingenting. Ingen kan engelska, mat smakar. Kördas matjakt ger den här köttbiten 5 av 10 Sacre Bleus. Vi har en 40 minuter break. Vi ska hitta Balenciaga och lite annat. Så ses vi sen. Du har ärligt talat, tror du att du behöver mer Balenciaga? Kolla på det. Hela du är en som har en reklam. De är skyldiga med pengar. För mycket reklam. De borde ju betalt för det här. Ja, faktiskt. Men vi ses sen. Oh, I'm just about to lose my mind. Vad gör vi eftersom att... Oh my god, how are you? Oh jävla. Gucci, Mucci. Do you have like men's stuff? Okay, thank you. Thank you. Bro, de ser på oss. Vi ser ut som trohopp och fucking kontanter. Now, where's the fucking kläder? Okay. Kolla, off-white. Hey. Det här är dem. Bro, back den här. Den kostar bara 33 000. Här, bro. Kom och köp. Erik, vill du inte köpa den? Den kostar bara 30 000. Men vi ska leta lite här och så ses vi snart. Okej, vi har hittat... Är det värt att köpa? Är den för billig eller? Frågar du mig om den är för billig? Vad är det fel på dig? Men den var snygg. Säg inte högt. Men den var snygg. Den var snygg. Ja. För 4 lax. Jag har tofflor som kostar mer. Men jag var lite sugen på den här Balenciaga. Problemet när man är big man politician är att de har aldrig en size. Men det är en shono som har gått... Den där tishan är tvärfel. För att jag avbryter. Jag tycker den är cool. Det är off-white. Nej, och så är det så här stilren som fan med en liten logga. Och den kostar... Vad tror du den här t-shirten går på? 4? Nej. 2,6. But I love the hoodie. Can I try the hoodie? Yes, for sure. We are about to splurge. Jag är fett sugen på en Palm Angels hoodie också. De är inte lika dyra heller, men vi ska kolla. Runt här är all music. Alltså, jag är ju köptorsk. Jag gillar när man handlar. Okay, från en köptorsk till en annan köptorsk. Men den är nice. Är den det? Ja, får se tillbaka. Snyggt tryck. Och den kostar under 5000 spänn. Det är ett kap. Det är det, va? Den här kostar 10, brorsan. Det här är som 2 sådana. Och den där är snyggare. Vad står det då? Off med 3F. Och sen är också off. Ja, det är så. Och så har du off på lasersna. Det är ju skosnören. Det är som nakna människor på bilderna. Sådana här naked people. Vad ska SVT säga? Vad ska SVT säga? Men det var fet. Och det är nice att den är kort, det ser alltså, bra ut. Och grejen är att om jag köper den här, då kommer jag ju lätt använda den i videon. Ja. Då kommer jag bara slänga de andra kläderna.
Brorsan, köp. Ska jag det? Köp. Riktigt. Brorsan, köp. Okej. Yeah, it was it. Nice, right? Yeah, I'll take this one. Very stylish. I'll take it. Okay. It looks what we in Sweden we call it bor på Södermalm. Wow. And äter inte kött. Oh my gosh, I couldn't repeat this. No. This is too much for me. Bor på Södermalm, äter inte. Testa säga bor på Södermalm. Oh my gosh. Bor på Södermalm. Bor på Södermalm. Södermalm. Älskar Persbrandt. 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 Oh, I can't. Persbrandt. It's difficult. Persbrandt. Yeah. Okay. Yeah. We have the French accent, so it's not and very easy for the most important Swedish thing you know how to say is shout out till kranen. Shout out till kranen. Kranen. Okay. Men vi ska kolla lite. Yeah. He's bringing some stuff. Okej, vi ska handla lite och så ses vi sen. Skurp! Alltså jag hittade den här Balenciaga hoodien. Den var så fet. Ska kolla på den. Åh, herregud. Du har hittat något från Off-White, eller? Ja. Ja, den, du tar den hoodien. Jag kommer ta den här. Och kanske någon till. Nice. Den här. Nice. All right. Okej, okay, vi ska kolla vad jag hittar från Palm Angels och så ses vi snart. Skurp! Då åker jag härifrån utan att handla något. Då känner ni inte mig. Snygg Off-White till... Med logga på här. Och sen om du filmar min rygg. Lite annorlunda kryss på ryggen. Vi tycker fett. 100% splurge. Under 3 lax, det är ändå rimligt. Eller så, för det var jag. Splurge. Nu tillbaka till era musikvideo. Ja, exakt. Vi går att komma här. Jävla. Och musikvideoandet fortsätter. Hur går det? Alltså det går jättebra ju. Vad fan, nu har vi 2 timmar kvar och vi är här vid Tour de Eiffel. Kolla fint det. Ja, det här är vackert alltså. Mm. Det här är vackert, lika vackert som du var. Du är så jävla, du är världens vackraste kvinna. Ja. Alltså fan vad snyggt här är. Ja, det är vackert. Det här blir det här kommer bli fint. Bra. 11 oktober, måndag. Det är då det händer. Han är så Eva. Mm. Eva och Alice, vad fan är Adam? Alltid. Adam kan fan dra det här. Ja men det kan man, jag har ju det nu. Ja, det är bättre. Nice. Vi ses när vi ses, motherfuckers. Ses sen, hej, vi ska fortsätta jobba här nu. Det här är jobb, inte pleasure. Jävlar vilket väder! Det bara kom storm från ingenstans. Vi har filmat klart musikvideon, hur känns det Ellen? Jättebra. Hur känns det Janne? Super. Hur känns det Janne? Det känns som någon som man inte fått. Nu ska vi gå och shoppa. Aj, jalla. Ja, det kan hända att vi shoppar lite till. Lite. Okej, vi är framme. Bror. Det här kommer bli dyrt. Jag känner redan lukten av hur dyrt det här kommer bli. Fuck. Jalla. Off-white. De här skäms inte. Den här kostar typ 17 loppor. Men den var sjuk. Oh my god. Jag vet inte vad jag ska göra. Jag vet inte vad jag ska ta mig till. Vad ska jag göra i mitt liv? 17 lax, bror. Fan. Det kan bli dyrt det här. Det kan bli jävligt dyrt. Jag måste fundera. In i Uber. Ett sista stopp till Balenciaga. Bam, han ska cykla hem till Bagdad. Ett sista stopp, Balenciaga. Och sen har vi bråttom. Ajalla. Det är ju en sån hem annars. En line. Det är dags bro, det är dags. Balenciaga. Håll på och kolla. Den här Balenciaga-butiken är sjuk alltså. Jag var jättesugen på den här kepsen, men den var inte lika snygg på. Han håller på att kolla en massa hoodies och skit. Och sen måste vi jump. Vi ligger efter schemat. Så ingen tid och sen skit. Vi skyndar oss. Jalla. Okej, okay, det vart inget från Balenciaga för de hade inte det jag ville ha. Thank you. Så nu ska vi åka hem till Sverige. Ajalla. All right, jag har kommit hem. Fett skönt att vara hemma. 24 timmar i Paris.
Det var inte lika mycket shopping som jag hade hoppats på, men ändå en fet Balenciaga t-shirt. Och med det sagt så vill där någonstans vi kommer avrunda dagens video. Tack så fan för att ni har kollat, jag älskar att vlogga, det är jävligt kul. Jag hade en stabilisator med mig genom nästan hela videon, vilket var jävligt fett också. Är det så att ni vill se mer sånt här, vill att jag shoppar mer? Fan, jag borde köpa, det finns en Balenciaga jacka som jag inte köpte som kostar 30 000. För den var så jävla dyr, men den var så fet så jag funderar på att beställa den ändå. Men, jag älskar att göra såna här shoppingvideos, vill ni ha mer sånt, kommentera där nere. Prenumerera på kanalen om ni inte har, följ mig på Instagramet, Anis Dondemina, Dondemina på Snapchat. Och kom ihåg att pre-savea postcard. Låten och musikvideon kommer den 11 oktober. Jag, Erik Sade, den är en jättevacker jävla låt. Typ det vackraste jag skrivit. Så jag är sjukt taggad på det, jag hoppas ni också är det. Tack för all kärlek, tack för all support. Och vi ses, när vi ses, motherfuckers. Hej, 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 honey.